Jävla skit. Det är så jävla läckra bilder. Måste ta dem. Nu ska vi se. Du fan. Fan vad härlig skit. Lägger den åt det hållet också. Ronny! Hej! Vad gör du för någonting? Jag håller på att ta lite bilder ur tidningen. Det är så jävla läckra bilar. Kolla det. Kolla wheelsen. Kolla hjulen. Tänk om vi hade såna på Forden. Fy, Ronny! Nema problema. Vadå? Snacka om wheels och fortune. Okej. Kanon. Bra. Här har vi. Du är rädd vilka jävla monster wheels va. Och hur fan vad hårt då. Hur fan ska du kunna få fast skit på något? Håll käften. Va? Kommer nu. Aaaaaaah! Kanon, bra Ronny, skitbra! Nu ska vi se.